idag kommer jag göra världens enklaste och snabbaste örtsalt. Så här gör jag. Jag samlar helt enkelt de örter som är färska och goda just nu. Och just hemma hos oss i början av juni så är det framförallt gräslöken som har kommit upp och som är sådär supergod. Så är det också timjan som är god att ha i. Och libsticka. Den får man vara superförsiktig med. Alltså det är så här riktig smakförhöjare som man har i. Alltså finns det så här barmare salt och sånt. Och den här kan man ju också använda istället för buljong i en gryta eller soppa eller så. Men en liten dos av libsticka. Kanske ett blad eller två i en hel sån här salt, örtsalt är absolut lagom. Det här låter jag nu sen bara ligga och torka i den här torktallriken eller vad man ska kalla det för. Och när det har torkat om några dagar, då kommer jag helt enkelt att bara smula sönder det här och blanda med salt i en sån här glasburk med tätslutande lock. Är det så att man vill ha ännu lite mer finfördelat salt, ja då kan man naturligtvis mortla det tillsammans också. Men svårare än så gör inte jag det. Och testa gärna själv. Och klicka jättegärna i gilla om du tycker det här gav dig bra inspiration. Ha det gott, hejdå!